är väldigt kul att vara här idag och diskutera väldigt viktiga framtidsfrågor, och migration är en av dessa, som vi alla vet. Och också ytterligare en fråga som politiseras väldigt mycket idag är just integrationspolitik. Och det fattas ju många beslut på olika håll i Europa idag att omformulera integrationspolitiken. Och de här politiska besluten baseras ofta på just en politisering och inte på forskning som finns på området. Och det är en lite olycklig aspekt här. Men det som jag kommer göra idag är att försöka sammanfatta den forskning som finns på området kring integrationspolitik och också integrationsutfall när det gäller utrikesfödda i olika europeiska länder och framförallt EU-länder som är jämförbara då med Sverige. Vi kan ju förstås fråga oss vad vi kan lära oss, eller finns det liksom några modeller som vi kan betrakta som mer framgångsrika än andra när det gäller integrationspolitik? Det är en sån fråga som jag kommer ställa här idag. Också vad kan vi lära oss från internationella jämförelser i allmänhet? För att å ena sidan så kan vi säga att jämförelse av integrationspolitiken och integrationspolitiska utfall kan vara av ganska stort intresse när vi vill just göra olika konsekvensanalyser av olika åtgärder som vi har implementerat. Men samtidigt kan också dessa jämförelser vara problematiska, och det är just utifrån det faktum att länder och regioner, de skiljer sig emellan i termer av migration, vilken typ av invandring som dominerar, men också så arbetsmarknadssystem, välfärdssystem, mottagningssystem och så vidare. Så det är inte alltid lätt att jämföra, eller det är lätt att jämföra, men inte att dra vissa slutsatser som skulle kunna då implementeras i andra kontexter. Det som vi generellt skulle kunna dra som en slutsats när vi tittar på olika indikatorer som gäller integration av invandrare i olika europeiska länder är att villkoren som invandrare möter i de nya europeiska samhällen präglas av ojämlikhet. Och det är en generell slutsats. Vi kan inte hitta något land där vi skulle kunna peka på ja, men här har invandrare klarat sig bättre inom vissa områden än inrikesfödda. Utan många människor med utländsk bakgrund, de har helt enkelt sämre levnadsvillkor. Och det gäller då om lägre sysselsättningsgrader genomgående för samtliga EU-länder. Högre arbetslöshet, lägre inkomster, lägre pensioner också förstås. Lägre valdeltagande, lägre tillit till politiska institutioner, sämre hälsa som vi också har pratat om idag. Så på en rad indikatorer så har invandrare i Europa sämre villkor. Och man kan fråga sig vad är det som orsakar då dessa sämre villkor? Det finns flera orsaker förstås. Det handlar om en segregation i arbetslivet. Boende spelar en väldigt stor roll. Utbildning, men det handlar också om diskriminering, både direkt och indirekt diskriminering av olika grupper av invandrare. Och den slutsatsen som vi också kan dra då, som jag sa redan i början, att vi inte kan peka ut, som exempelvis Europeiska unionen har en tendens att alltid rangordna länder och peka ut, men här finns en arbetsmarknadsmodell som vi ska följa, som exempelvis Flex Security som Holland och Danmark är kända för, ska inte vi också göra så. Men när det gäller integrationspolitiken är det väldigt svårt att peka på att här finns några framgångsrika modeller som alla EU-länder ska följa. Och det är ju delvis problematiskt förstås i sammanhanget när politikerna ska fatta beslut som ska då leda förhoppningsvis till större grader av jämlikhet. Ett område som det också har visat sig att integrationspolitiken i sig inte räcker till att åstadkomma en större grad av jämlikhet i just arbetsliv. Och man skulle kunna säga att arbetslivet är grundläggande för integrationen, och det är något som de flesta politiker i Europa och också forskarna håller med om. För att arbetslivet den ger då möjligheter till invandrade personer att bli självförsörjande. Det finns också större möjlighet till mellanetniska kontakter som invandrarna kan få. De kan få högre grad av humankapital.
olika typer av nätverk. Även psykosociala aspekter är viktiga i sammanhanget för invandrarnas identitet och så vidare. Men återigen, när vi tittar då på de tre huvudsakliga makrovariabler som mäter invandrarnas integrationsgrad, och det är sysselsättningsgrad, sysselsättningsstatus och inkomster, så kan vi dra den här slutsatsen att invandrarna i Europa har klarat sig mycket sämre än inrikesfödda. Så det är lägre sysselsättningsgrad som de har i samtliga EU-länder. Sysselsättningsstatus är också något som är väldigt viktigt, och EU satsar väldigt mycket på att få fram nya indikatorer för att mäta sysselsättningsstatus. Det handlar framförallt om kvaliteten i arbetslivet, hur många arbetande timmar som invandrare och inrikesfödda spenderar på arbetsplatsen under en dag, arbetsmiljö. Ja, det finns många visstidsanställningar och sådana saker. Och där ser vi ju också samma sak, att invandrare, de jobbar mer, alltså fler timmar på arbetsmarknaden. De jobbar i högre grad med tidsbegränsade anställningar. Vi har också en enormt stor informell arbetssektor i Europa, där det också jobbar miljoner migranter, inte minst papperslösa migranter som har fått avslag på sina asylansökningar, men också arbetskraftsmigranter. Och det är också någonting som gör att den här statistiken som vi har kring sysselsättning har vissa metodologiska problem, eftersom de förstås inte inkluderade i den statistiken. Inom EU så pratas det om cirka 5-8 miljoner papperslösa migranter som är inkluderade på europeiska arbetsmarknaden, fast mest informellt. Och det är främst inom servicesektorn, jordbrukssektorn, byggnads och sådana typer av sektorer. Ja, då kan man fråga sig också, hur klarar sig Sverige i det här sammanhanget bland, om vi jämför Sverige med andra EU-länder? Det som man kan säga om Sverige för det första är det faktum att Sverige har alltid haft en ganska ambitiös integrationspolitik. Det spenderas en hel del pengar på olika integrationspolitiska insatser, och Sverige också kanske, skulle man kunna säga, bäst inom EU att ge formella rättigheter till invandrare, att man inte exkluderar olika invandrargrupper från socialförsäkringssystem, och det är också relativt lätt att få svensk medborgarskap här i Sverige. Andra EU-länder har under de senaste året gått mer restriktiva riktningar, även grannländerna som exempelvis Norge och Danmark. Men även om Sverige ger de här formella rättigheterna och rankas som nummer ett när det gäller integrationspolitiken i formell mening inom EU och OECD-länderna, så ser vi att det finns ganska stora problem när det gäller just invandrarnas integrering på arbetsmarknaden. Och framförallt när det gäller då skillnaden i sysselsättningsgraden. Vi kan titta här på en tabell som handlar just om skillnaden i sysselsättningsgraden mellan inrikesfödda och utrikesfödda. Och här är några jämförbara länder med Sverige, och här ser vi att Sverige hamnar i topp här tillsammans med Nederländerna på en skillnad på 14% i sysselsättningsgraden mellan utrikesfödda och inrikesfödda. Vi kan förstås fråga oss, med vad beror detta på? Alltså, varför är det på det sättet? Och det är också en ganska komplex fråga att svara på. Det är många faktorer som spelar in. Arbetsmarknadsrelaterade faktorer förstås, som lönesättning, kollektivavtal, arbetsmarknadsstruktur. Men sen finns det också en annan faktor som forskarna också har lyft fram, som har stor betydelse för just skillnader i sysselsättningsgraden. Och det är just vilken typ av invandring som dominerar i de här olika länderna. Om vi tittar just på Sverige här, om vi jämför då med Danmark och Tyskland, Nederländerna och Österrike, så kan vi se att
Sverige har proportionellt sett då högre grad av anhörig invandring och också flyktinginvandring. Det står lite fel här i tabellen, men ni kanske ser. Så när det gäller flyktingar så ligger Sverige på 17,6. Om vi jämför det med Danmark som ligger på 5,4. Så det är ju ganska stora skillnader. Och det är ju ganska logiskt att de som kommer till ett visst land för att arbeta har förstås en bättre anknytning till arbetsmarknaden, för att många av dessa har redan fått sina arbete innan de flyttar till ett visst land. Det gäller exempelvis EU-medborgare som omfattas av fria rörligheter och ESE. Och vi ser att grader av den typ av migration är mycket högre i länderna som exempelvis Österrike och Tyskland. Så det är någonting som spelar roll förstås, vilka förutsättningar de som flyttar har in för att komma in på arbetsmarknaden helt enkelt. Vi kan ju titta också på nästa graf här, och den handlar ju om sysselsättningsnivåer i Sverige i en längre perspektiv, 10 år. Och det kan man se återigen det här att det finns ju liksom relativt konstanta skillnader i sysselsättningsgraden mellan utrikesfödda och inrikesfödda. Och de som har sämst sysselsättningsgrad är utrikesfödda kvinnor. Och det ser vi att den ligger ju här på 55%, så den är ju 9% lägre än för utrikesfödda män och 20% lägre än för svenskfödda kvinnor. Även i EU-sammanhang så är det här sysselsättningsgapet väldigt stor. Så Sverige är bland de största gapet när det gäller just sysselsättning för kvinnor i jämförelse med andra grupper. Och det är ju någonting som är problematiskt om man tänker sig just på att Sverige är ett föredöme för jämställdhet i världen, och som vi har hört också här i morse att ideal att både kvinnor och män ska arbeta är också en del av svenska biståndspolitiken, och den riktar sig också liksom till de här länderna varifrån de här människorna kommer hit, och då är det kanske också ganska logiskt att större insatser måste och mer forskning måste just riktas mot utrikesfödda kvinnor, för att det är just där som ganska stora förändringar i sysselsättningsgraden kan göras. Den här generella bilden är också väldigt generell, som sagt, och här gömmer sig också väldigt många olika invandrargrupper i den. Och det är ju väldigt viktigt att prata om dem också, eftersom arbetskraftsdeltagande skiljer sig mellan olika grupper med olika utbildningsnivå. Så de som kommer till Sverige med låg utbildning har mycket svårare att komma in på arbetsmarknaden, det tar längre tid för dem än de som har högre utbildning. Vi måste också prata om härkomst, alltså olika grupper och migranter har också olika förutsättningar. Om en migrant kommer från Afrika så har den mycket svårare att komma in på arbetsmarknaden än om man kommer exempelvis från Bosnien. Och för vissa afrikanska kvinnor tar det genom sitt 20 år att komma in på svenska arbetsmarknaden. Så det är en ganska lång tid. Det är också väldigt viktigt att påpeka här att när vi pratar om integration på arbetsmarknaden och integration i allmänhet, att integration är inte ett tillstånd, det är en process. Och det tar tid att integreras, vad det än betyder. Men om man tänker sig just sysselsättningsgraden. Statistiken visar att desto längre man har bott här i Sverige, och det gäller också övriga europeiska länder, desto lättare har man att komma in på arbetsmarknaden. Så det är också någonting som är väldigt viktigt att ha i åtanke. Och självklart kan man diskutera, ja, men ska vi försöka minska den här tiden så att vissa grupper inte behöver vänta i 10-20 år att komma in på arbetsmarknaden. En annan aspekt som är också väldigt viktig för integrationen och som forskningen har uppmärksammat och vissa politiker också pratar om det är just inkomster. Det är inte alltid viktigt att bara prata om arbetskraftsdeltagande, utan det är också viktigt att fråga vilka inkomster som är knutna till vissa typer av arbete. När vi
Och inkomster spelar en väldigt stor roll för välbefinnande och också påverkar andra integrationspolitiska processer. Om en person har låga inkomster här i Sverige så är det väldigt svårt exempelvis att bryta bostadssegregationen. Eller också att skapa bättre förutsättningar för sina barn när det gäller utbildning. Skapa bättre förutsättningar för hälsosammare liv och så vidare. Så det spelar ju väldigt stor roll. Och när det gäller inkomstskillnader så ser vi att de är relativt stora här i Sverige. De har vuxit ganska markant sedan 90-talet. Och det är också någonting som kännetecknar övriga europeiska länder. Så det är ingenting som är någonting som kännetecknar bara Sverige. Vi vet att ojämlika villkor när det gäller just inkomster, att de skapar ojämlikhet eller förstärker ojämlikheten på många olika sätt. Och det är också någonting, om vi på allvar pratar om jämlikhet som är kopplat till integrationen, så måste vi prata om inkomster. Det är inte bara liksom att en människa ska få tillgång till arbete, utan det är frågan vad är det för slags arbete och vad är det för inkomster som genereras genom det, och också hur skapas anknytning till socialförsäkringssystem, för det är också någonting som är väldigt problematiskt i många europeiska länder idag när det förs en mer restriktiv integrationspolitik. Vi har inte kommit så långt i restriktiviteten här i Sverige, men om vi tittar på vissa andra länder som vår grannland Danmark så finns det många exkluderande mekanismer i den integrationspolitiken som försöker då bortkoppla vissa migrantgrupper från tillgången till socialförsäkringssystem och andra förmåner. Så det är också en väldigt viktig fråga att diskutera för framtiden, om det är så att vi vill ha ett jämlikt samhälle. Här är en sammanfattning då också när det gäller just den komplexiteten som handlar om svaret på frågan varför utrikesfödda har svårare att klara sig på de europeiska och svenska arbetsmarknaden och också att klara av integrationen. Skälet till invandring är en väldigt viktig aspekt som måste analyseras. Skyddsbehövande flyktingar, de har ofta svårare att komma in på arbetsmarknaden. Det är ganska logiskt när man har gått igenom många olika saker för att ta sig till ett visst land. Man kan inte språket, man har inte kontakter. Det är mycket svårare än för en arbetskraftsmigrant som har eventuellt fått ett jobb redan innan den har kommit till Sverige. Humankapital, det är alltid viktigt på arbetsmarknaden. Att man kan språket för vissa yrken, inte för alla. Att man har vissa kontakter, att man har rätt utbildningsnivå. Det är också väldigt viktigt. Och vi vet ju nu med de här flyktingströmmarna som vi har idag att många av de som har kommit till Sverige inte har en hög utbildningsnivå, utan majoriteten har en låg utbildningsnivå eller ingen utbildningsnivå. Och då är det väldigt viktigt att sätta in resurserna för att höja den här utbildningsnivån. För att annars så kommer hamna de här människorna i den lägsta skicket när det gäller just inkomster och löner och annat. Sociala nätverk är också väldigt viktiga förstås. Även här i Sverige så krävs det vissa informella kontakter för vissa yrken, att hitta jobb, att hitta boende och så vidare. Trösklarna till arbetsmarknaden är också väldigt viktiga. Det måste analyseras och fastslås vilka grupper som har svårast att komma in och varför de har svårast att komma in. Och så måste det sättas in åtgärder för att hantera detta. Diskriminering, det är ett tema som finns också och måste tas på allvar. Det finns rätt så många undersökningar både här från Sverige och andra europeiska länder som visar att vissa grupper av migranter diskrimineras systematiskt på arbetsmarknaden, men också när det gäller boende och andra aspekter i samhällslivet. Så det är en jättestor utmaning och vi måste alla tänka med öppna ögon och tänka lite mindre ideologiskt och mer pragmatiskt när det gäller de här frågorna. Tack så mycket.